Anna! Lite pausläge, va? Kom igen nu. Lite mer har du. Kom nu då. Perfekt. Nästa gång är det jag som väljer. Det var ju du som vill åka hit. För att det är resmål i den här sällskap. Vad säger du? Är det dags? Det här är som Disney-prinsessdrömmar. Det är synd att du glömde hämta ut ringarna. Jo, men jag kommer ihåg det viktigaste. Ja, vad säger man? För många lyckliga år. Skål. Jag är ledsen och behöver ringa så här på semestern. Var är hon? Kylrummet, fortfarande. De väntar på dig. Ja. Jag ringer dig så. Ja. Några 10-åringar hittade henne i en bäck vid Dalhem. Nej. Nej, jag är ledsen. Nej, jag har verkligen ingen aning. Vad vet vi? 20-25 år gammal, 1,65 lång och våld mot bakhuvudet med ett trubbigt föremål. Okej, när då? 2 månader sedan, ganska exakt. Och ingen telefon eller plånbok, ID-kort, körkort? Ingenting. Och du är helt säker på att du aldrig har? Nej, jag vet inte. Vad visar du? Kan du se något? Nej. Okej. Vänta lite. Ser du nu? Lygnersvägen 10. Maria. Tack. Varför min adress? Va? Okej, hon vill söka upp mig, ja. Varför då? Varför mig? Vem är hon? Varför kom hon inte då? Jo, hon blev ju dödad. Men det är klart, hon kan ju vara det ändå. När du inte var hemma, menar jag. Men hon kan till och med vara det när du var hemma, utan att ge sig till känna. Kan du inte försöka få kontakt med dig på annat sätt? Men du vet, ett mejl från någon adress du inte känner till. Ett missat samtal som inte tänkte på. Förlåt. Jag menar, om hon sökte mig som polis, varför gick hon inte till stationen då? Sökte hon mig privat? Du, var lite snäll mot honom. Mår, du ser trött ut, Arvidsson. Jag anställer inte folk som använder sin kompetens och all sin vakna tid för att ägna sig åt privatspaning vid sidan av. Jag visste inte vad ni var, okej? Okay? Jag trodde att jag skulle... Okej, okay. Skitsamma. Stör jag? Nej. Du, alltså det funkar inte det här. Att du gräver ner dig i gamla egna... Jag sökte igenom alla saknade som anmälts under sommaren, både här och på fastlandet. Och ja, vi har kontaktat Europol, ifall de var turist. Men, ja, ingenting. Men så hittar vi den här. Hallå?
polisanmälan? Bedrägeri. Mm. Ung kvinna. Bor 8 nätter på ett hotell mitt i stan. Ger sig av utan att betala. Ung. Blond. 20-årsåldern. Anmälan gjordes för 2 månader sedan. It's closed. Geschlossen för mig. Var har du ifrån? Alltså jag gjorde anmälan i juli. 7-8 veckor sedan. Vad hände sen? Jag tror att ni fattar hur stort problem det här är för oss. Men folk som inte betalar för sig, det är ett elände. Jag förstår det, men du, som jag sa så är det inte därför som just vi är här nu. Minns du när hon försvann? Det är omöjligt att säga, men runt Almedalsveckan, tror jag var. Mamma trodde hon var journalist. Ja, så, jag är ju bara ett brottsoffer. Jag har ingenting med den där flickan att göra. Kan inte ha lämnat några uppgifter då när hon bokade? Telefonnummer eller namn eller adress? Amanda. Nej, det var mamma som checkade in det. Ingen förbokning och sådär. Ja, jag har sagt det förut alltså. Det spelar ingen roll hur trevliga de är. Hon kan inte ha lämnat efter sig något som vi kan ha användning av det. era kollegor skrev inte ner någonting av vad jag sa eller? Här. Sliter med hälsan. Era kollegor vill inte ens ha den. Du tycker inte att det var lite märkligt att hon bara lämnade den här? Ja, jag vet inte det med tanke på hur mycket hon tjänar på rummet. Oj, hur mycket folk det var här då? Är ni från... Ja, de säger att hon är död. Herregud, på riktigt. Vi vet inte med säkerhet att det är hon. Vi har hittat en kropp och vi försöker ta reda på vem det är. Din son sa att hon hette... Amanda? Ja, om det nu var sant. Jag tror att hon var journalist. Eller något sånt. För hon satt alltid på innergården och läste. Och så skrev hon långa anteckningar på datorn. Och så pratade hon telefon. Du hörde aldrig vad hon pratade om? Nej. Såg du henne få besök av någon? Claes, har inte berättat om bilen? Vadå, om bilen? Det var någon här. Och hämta henne. Jag hämtade henne då? Jag är säker på att det var någon som stod utanför på gatan med sin bil och väntade på henne. Och sen efter ett tag var hon borta. Jag antar att hon åkte med honom. Antar? Ja. Ja, men du vet inte. Nej. Nej, men jag vet att hon var här igen efter det. Så kan inte han ha dödat henne. Den dagen... Men någon annan dag kanske han dödade henne. Vi kan inte veta om de träffades igen, kanske. Nej. Du, hur väl skulle du säga att du såg den här mannen i bilen? Jag skulle nog säga att jag såg honom väldigt väl. Okej. Okay. Och skägg hade han. Ja. Kan du beskriva lite hur skägget såg ut där? Hade han mustasch till sitt skägg? Det kommer jag inte ihåg. Så, vad skulle du säga om ögonen? En fotobok. Gotländska industribyggnader. Kanske ingen bästsäljare, men det kan ju kanske säga någonting om hennes personlighet, tänker jag. En intressant grej är att det är en lånebok. Lånades från Almedalsbiblioteket, stämplat den 28 juni. Mm, det är bara några dagar innan hon försvinner. Det är en sak, den andra... Ja, vi håller på att ta fram en fantombild av en man som hämtade upp henne utanför hotellet. Kanske dagen innan hon försvann. I kanske en Volvo, kanske en grå. Ja, men då har vi honom. Kanske. Ja, det är i alla fall någonting. Vem? Arvidsson. Ja, men du skojar. En grå Volvo. Kanske. Ja. Jag vill att du gör en sammanställning av alla grå Volvo-bilar som kan ha befunnit sig på Gotland i början av juli. Trafikkameror, parkeringsböter, bilar som är registrerade på Gotland. Ja, det här är vanligt polisarbete. Det är det vi har att erbjuda här. Och vem tar hand om biblioteket? Jag kan ta. Om ingen annan vill.
Jag har ändå ett ärende. Japp. Du sömn, har du hört talas om det? Ganska bra för kroppen, du borde testa. Finns något i dem där? Han beställde dem från arkivet. Det är polisintuition bara. Ek höll på med något. Jag tog livet av honom. Jag ska komma på vad. Du, vad var det där då? Mm. Nej, jag tyckte du blänkte till lite där. Fäbod med milsvid utsikt över Sillan. Inte skidsäsong. Va? Kom igen. Maria Wern tar inte semester. Det vet både du och jag. Vad drar du för slutsats av det? Ja. Har jag fel? Jag tycker du ska fundera lite på din polisintuition. Du vet att jag inte är omöjlig. Hartman. Kom igen. Alltså jag menade ingenting. Men att hitta en grå Volvo. Tror du att det är det handlar om? Tro mig. Jag skiter i vad du gör på din fritid. Men jag har en regel. Och det är att jag inte accepterar någonting som går ut över arbetet. Det är en kollega vi pratar om här. Det är en död kollega. Du måste släppa taget. Alltså jag saknar dem lika mycket som du. Men fallet är avslutat. Kamma dig. Ta en öl, sov ut. Jag menar det, vad som helst. Men låt de där lådorna vara nu. Annars måste jag be dig ta tjänstledigt ett tag. Är vi klara nu? Ja, jag är det. Ja, det ser ut som att den är lånad av en Amanda Winter. Kan det stämma? Ja. Finns det några personuppgifter där? Kan du se det? Nej, det verkar bara finnas en mailadress. SU. Vad är det? Är det Stockholms universitet? Så det är allting som jag har, men om du kontaktar dem direkt så kan de säkert hjälpa dig och slå i sina register. Så. Ser man om hon har lånat något mer där? Nej, inte exakt, men alltså jag kan visa dig de här filmerna. Filmerna?
Det var något automatlarm. Och Christer var den som var närmast. Så han åkte. Ensam? Eller, han hade ju en kollega, Magnus. Brukade åka upp med honom, men hans fru var... Hon hade något, jag vet inte vad det var. Kroniskt. Någon sjukdom som han brukade hälsa på henne. Siri heter hon. Det var ingen som tyckte att det var speciellt konstigt. I Gotland liksom. Vi åkte dit för att han svarade inte på anropet. Tänd. Blod överallt. Och det liksom bara gick sönder. Det gick sönder inuti. Och sen ska jag gå av mitt skift och så ska jag åka och hämta Emil och Linda. Och berätta. Aset som har dödat deras pappa. Han kan inte ens komma ihåg varför han gjort det. Vad gör du? Det känns inte helt hundra ikväll, va? Var ligger de? Jag har glömt om jag har skvackat i bilen. Då tycker jag att vi låter dem ligga kvar där. Vi är säkra i en polisbil, va? Du aldrig försvinner. Hej Maria. Det var länge sedan. Vi måste börja höra sig. Sammanhang. Ja, du, tack för att du hjälper oss. Det är lite... speciellt. Jag förstår det. Men, vad vet ni? Inte så mycket. En Amanda Winter, 22 år. Gick sista året på juridikprogrammet. Fortfarande skriven i Lund. Men slutade plugga för 2 år sedan. Nej, det tog allt. Maria? Jag ringer tillbaka till dig sen. Okej, okay. Ja, gör det. Hej. Så du var alltså hennes lärare? Jag är huvudansvarig för hennes kurs och handleder en C-uppsats. Eller ja, skulle ha handlet. Vet man vem eller varför? Vem var hon? Hon var intresserad av moralfrågor, skuld, sånt. Vem har rätt att straffa? Och för vad? Jag tror inte hon blev klar med den frågeställningen, men det var där hon ville att uppsatsen skulle hamna. Du, enligt rättsläkaren så hade Amanda Winter legat i 2 månader. Hur kan det komma sig att ingen här hade börjat sakna henne? Ja, förlåt. Det trodde jag ni visste.
Enligt skolan så skulle hon vara på praktik från början av juni och 3 månader framåt. Salén och Egerblad, brottsmålsadvokater i Visby. Hon hyr en studentlägenhet i andra hand av en kurskamrat i Gamla stan. Vi försöker få tag på henne nu så att vi kan komma in i lägenheten. Hej. Hej. Och det verkar vara fördröjning på bilden här. Det ser ju nästan unga ut. Ja, det är för att alla rynkorna försvann när du flyttade, så du. Jag menar inte dig, Hartman. Ja, Greg, jag tror att du känner alla här nere, utom Sebastian och Tove. Tjena. Vi har träffats, han har en usel backhand. Lägg av, det var ju 3 år sedan. Kan ju inte döma på en match. Ja, jag tänkte att jag skulle kanske sitta med här lite. Tove alltså har rapporterat allting. Hur är det med dig, Maria? Det är okej. Okay. Lite konstigt. Ja, jag vet att jag inte är din chef längre, Hartman, men borde vi inte ha bevakning på Marias hus tills vi vet vad det handlar om? Amanda har ju varit där i 2 månader. Om jag var under hot skulle inte jag ha märkt det då, eller? Och fantombilden, vad vet vi om den? Ja, ja, jo. Nej, men just nu så letar vi efter en sliten man med delvis förlamat ansikte, svullet öra och tofsar runt munnen. Om han ser ut som på den där bilden så kommer vi plocka in honom på nolltid, det kan jag säga. Ja, det var ju värt ett försök i alla fall. Och Tove, du har gjort ett bra jobb med tanke på omständigheterna. Ja, det är bara att jobba på och hålla tummarna för att praktikplatsen vet mer. Jag hade avtalat en tid med Tony Salén. Ja, det är jag. Maria Wern. Ja, välkommen. Vad sorgligt. Ja, då hade jag fel. Min gissning var att hon hade tröttnat på att bli ombedd och hjälpa till. Nej, förlåt. Det är jättetråkigt. Men jag kan inte säga att jag kände henne. Eller att hon var särskilt intresserad av att lära känna oss här. Men ändå så sökte hon sig just hit. Jo, visst. Hon ska bara veta vilken konkurrens det är om de här platserna. Sen tycker hon att det är lite tråkigt att stå i kopiatorrummet ibland. Det är en del av vägen in. Det är en del av jobbet. Vad ville hon göra istället då, menar du? Ja, jag vet inte. Prata. Ja, hon gick runt och småkonverserade om... Om Gotland, om byrån, om allt möjligt. Umgicks hon med någon? Alltså, käkade hon lunch med någon eller... Om det kom besök hit i kontoret. Hon kan ha blivit upphämtad av en man i en grå Volvo. Är det något, säger det någonting? Så här. Jag förstår om det kan verka lite märkligt att jag inte... Men för mig... Det har tagit oss 25 år att bli den byrå vi är idag. Man kan vara hur charmig och söt som helst. Men är man inte ens intresserad så... Jag visste inte ens att de var borta. Jag har fått hyran betald hela tiden så jag har inte märkt någonting. Den har varit på så här autogiro. Det är inte olagligt att hyra ut i andra hand. Inte man gör det bara för ett kort tag. Man är ju en kompis. Eller vad? Thank you.
ner bakom skrivbordet. Ta fram samtalslistorna så fort som det går. Ja. Okej. Hallå, hej. Hej, det är Torvalds. Förlåt att jag stör hemma. Jag har en grej. Vad som händer? Amanda Winter är dotter till han som dödade Christer. Enligt personalen på anstalten så hade Amanda inte haft någon kontakt med honom. Inte förrän i våras. Men när hon väl gick med på att träffa honom så blev hon som besatt. Det är fängelsepersonalens ord, inte mina. Vadå, besatt av att visa att han var oskyldig, eller vadå? Ja, precis. Mm. Och vet ni vem som var Cederholms försvarare? Nils-Erik Wäring på Salén och Egerblad. Så kan det vara därför hon var på Gotland då, för att leta efter uppgifter som rätten hade missat? Så fick hon reda på det och blev rädd för vad hon skulle hitta och tog hennes liv. Men i så fall är ju Christers mördare fortfarande på fri fot. Och fel man är dömd. Jag vill träffa honom. Jag gjorde det igen. Jag har dödat min dotter. Du? Jag skulle aldrig låtit henne hoppas att det inte var jag. Jag bad inte henne gräva i det här. Jag ville bara träffa henne. Men hon ville ha en pappa som inte var en mördare. Det är klart att jag förstår. Man vill inte att ens pappa ska vara en mördare. Men i det här fallet, det var han. Jag tror inte vi har haft så mycket cirkus kring något annat fall. Och det trots att det är 10 år sedan. Jag förstår inte varför hon inte bara sa vem hon var. Det var kanske just det som hon inte ville. Hon kanske misstänkte något som hon inte vågade berätta. Vad skulle det vara? Vad minns du från när Christer dog? Jag minns kniven. Den var min. Jag använde den för att ta mig in på ställen. Blodet. När du kom in och skrek. Jag vet inte. Vi har ältat det här så många gånger. Jag vet inte hur jag ska vara säker på
vad det är jag egentligen kommer ihåg och vad det är andra har berättat för mig. Du får väl fråga advokaten. Advokaten? Nils-Erik Wäring. Han var Cederholms ombud, hur så? Ja, gjorde han ett bra jobb? Jobbar han kvar här? Det är inte bara vi som slarvar med personkontrollerna, hör jag. Nils-Erik gick i pension för 6 år sedan. Han köpte ett litet hus på Mallorca. Vi fick julkort. Och var kan jag få tag på honom nu? Förra året så fick vi inget julkort. För han hade dött i cancer. Jag är ledsen. Cederholm, han blev inte fälld för att Wäring gjorde ett dåligt jobb. Han blev fälld därför att han erkände sitt brott. Allting pekade på mig. Jag var ensam. Det var väl bara Wäring som var på min sida, kändes det så. När till och med han började antyda att jag borde erkänna det. Men om du inte visste? Om du inte kom ihåg ett jävla skit, varför erkände du då? Därför att det kändes skönt. Därför att jag trodde att det var rätt. Och därför att just då... Vad fan spelar det för roll? Du, vem mördade Amanda? Jag vet inte. Jag vet inte. Får du gå hem? Du, jag har ingen aning om hur många kanske grå Volvo-bilar det finns här på Gotland. Lycka till. Hej. Hur mår du? Det var jobbigt, men det... Det är okej. Okay. På studiebesök på någon annans arbetsplats. Hur var han? Jag har alltid sett på honom som... Som det onda, du vet. Mördaren. Det är svårt sen. Så sitter liksom... livslevande människa där framför en. Nu längtar efter dig. Det är klart det gör. Du, hälsa Emil och Linda så hörs vi sen. Mm, ska jag. Ursäkta, du jobbar med Torvalds, va? Ja. Från Gotland. Skulle du kunna ge det här till honom när de är klara? Det är Amanda Winters samtalslista. Tack. Gotlandssheriffen här. Kan vi hjälpa till? Hej du, det är jag. Jag vill att du ska vara med här. Vänta lite. Jag har Palm och Torvalds här också. Vi har precis fått in samtalslistorna från Amanda Winters telefon. Det finns ett nummer som återkommer hela den sista veckan. Som också var det sista numret som hon ringde. Kan du gissa datumet? Du, jag är alldeles för trött för att hålla på att gissa. 5 juli. Vänta lite. Hej, du ringer till Jesper Ek. Jag kan inte ta ditt samtal. Tala efter pipet. Amanda och Ek hade kontakt. Vitt hår, skägg, grå Volvo. Kan det vara Ek som plockade upp henne? Det där hon höll på med, kan hon och Ek ha gjort det tillsammans? Jag vet inte, men jag tror att vi alla letar efter samma person. Och jag tror att den som dödade Christer kan ha varit den som dödade Ek och Amanda. Jag har alltid tänkt att Christer dog av en meningslös jävla slump. Att han råkade vara först på plats. Råkade vara ensam.
Tänk om inte han råkade någonting. Tänk om han blev mördad av en anledning. Just nu. Jag orkar inte riktigt. Stör jag? Ja. Marianne brukar säga att jag har väldigt svårt för att be om ursäkt. Nu säger inte jag att hon har rätt, men... ja, fast det brukar hon också säga att jag har svårt för. Du behöver inte... Jo, men det behöver jag. Det behöver jag, för du hade rätt. Hela tiden. Jag vill att du ska veta att jag har öppnat utredningen igen. Och att vi arbetar efter hypotesen att Eks utredning var relaterad till mordet på Amanda. Och förmodligen även Eks död. Tack. Vi ska ta reda på vem som har gjort det här. Välkomna till de rafflande gotländska världsmästerskapen i kubb. Emil är först ut. Alltså därför, men ni jägare. Därför vadå? Det där var fryst. Du, vi har köpt det. Det var liksom, det är ingen här som är imponerad. Tror du inte på det? Du är imponerad av mina grillskills. Men du vägrar erkänna det. Men du är hungrig. Måste ha fått av henne. USB-t. Han fick det av henne. Det är fullt med dokument från Salén, Salén och Egerblad. Vad säger jag? Har du knäckt USB-t? Ja, alltså... Va? Det var Amandas USB, inte Eks. Jag skrev in hennes mejladress och där låg alltihop. Utredningsmaterial, protokoll, avfotograferat från deras arkiv. Vadå? Ja, du, det är allt möjligt. Det är exakt samma utredningar som jag redan har här. Eks? Ja. Men det blir bättre, håll i dig. Det är samma utredningar. Men det finns differenser. Tidpunkter, detaljer, siffror. Överallt så finns det saker som inte stämmer överens mellan byråns dokument och våra egna. Jag tror att Ek och Amanda dog. För att de försökte gräva i det här.
Det finns en... Ja, det finns en till utredning i hennes filer och det är Christers. Va? Det finns en massa differenser i den också. Jag tror att någon har försökt manipulera Christers utredning. Alla de här tre fallen, de hänger ihop. Vänta, förlåt. Vänta, kan jag ringa tillbaka till dig? Ja, jag ringer snart. Det är 9207 på plats. Det är 9201. Var befinner du dig? Christer Wern, kan jag få din position? Christer? Det är 9207. Maria, vänta! Det finns en brandtrappa som jag kommer ihåg. Jag kom in den här. Jag vet inte. Det är väl det jag kommer ihåg. Liksom. Ta din tid. Ska vi ta det från början? Du kommer in här, säger du. Här, säger du. Öppna dörren. Stänger du dörren sen?
eller lämnar du den öppen? Är det kallt eller är det varmt, minns du? Okej, okay, du öppnar dörren. Och sen då, vad har du med dig? Jag har mina grejer bara. Så om du skulle komma in här idag nu, vad skulle du göra? Jag skulle bara sätta mig ner, antar jag, och plocka fram mina grejer och ställa upp dem, gärna i ett hörn. Man vill ha lite koll och känna sig trygg. Här skulle jag sätta mig. Men jag gjorde ju inte det, eller hur? Ni hittade ju mig där borta, jag vet ju det. Säg ju det. Jag har tänkt på det här 1000 gånger. Jag kan ju den här jävla kartan bättre än vad ni kan. Där! Där ligger jag. Där är kniven och där ligger han. Jag har inga minnesbilder. Jag vet ju bara det som ni har berättat för mig. Ni har berättat för mig i allt jag vet. Jag kan inte ge er någonting! Okej, okay, vill du ta en paus? Nej, jag vill ta en paus. Det spelar ingen roll. Gör det, kom. Nej! Det här kommer jag ihåg. Vilket då? Dig. Jag kommer ihåg dig. Du reser på mig. Du reser på mig. Jag får inte sitta här, eller hur? Jag får inte sitta här fast jag vill. När jag kommer in så sitter du där. Kom. Jag ser ingenting. Men jag sitter här. Gå uppåt här. Jag går framåt här. Därför att du hackar på mig. Jag rörde inte dig. Christer skulle du ha kunnat vara som puttade på mig, ja. Tjafsade med mig. Han måste ju ha lyft upp mig, eller hur? Det är ju inget konstigt. Det är alltid så. Man får ju inte vara i fred för de ska lyfta bort den. Då får man inte vara i fred. Och det är så jävla obehagligt att bli störd! Men det kanske var därför jag gjorde det. Jag blev arg på honom. Det är bara jag vet inte. Du? Nej, jag fel. Nu ska vi se att jag satt där. Och så är det någon som flyttar på mig och då ser jag... Fan, jag ser ju honom ligga där borta, va? Jag tror ju att det är jag. Men det är någon annan som ligger där, alltså. När jag kommer dit, det var ju någon annan här. Det är så det var någon annan här. Någon annan låg där. Det är någon jävel som står och puttar och tjafsar på mig och sen lämnar de mig i fred. Jag kommer ju inte ihåg att jag har dödat någon, men jag blir så jävla irriterad. Och jag blir så fruktansvärt irriterad. Jag blir så in i helvete bländad. Det är så jobbigt att de tjafsar på mig. Och de puttar på mig. Någon annan var här. Det var någon annan här också. Jag är säker på det. Jag är säker på det. Okej, okay, bra jobbat. Så vad har vi så här långt? Någon har försökt hindra oss från att ta reda på vad som verkligen hände.
I varenda utredning som Ek har begärt upp så finns det saker som har ändrats på. Och då gäller det Christers utredning också? Mm. Under Sedholms rättegång så gjordes det en massa hänvisningar till obduktionen. Skador, detaljer, ja, som bevisar hur Sedholm gått tillväga. Men protokollet från obduktionen, det verkar inte finnas kvar. Det är ganska anmärkningsvärt. 10 år så har jag undrat varför han åkt ensam. Så han skulle aldrig gå in här själv. Jag kände det på mig. Hur han säger, han pratar inte med någon obekant. Vad var det som hände? Det vi har är ett antal utredningar som helt uppenbart har manipulerats under flera års tid. Fram till Christers död. Någon ägnade sig åt att systematiskt förskingra beslagtagna pengar. Och det förstod Christer? Ja, och Ek. Och Amanda Winter. Magnus Sten skulle ha suttit med i Christers bil, men det gjorde han inte. För han besökte sin fru på sjukhuset. Så frågan är, satt det någon annan där istället? Ja, men vem? Vi måste ju gå och hitta någon gemensam nämnare. Den enda vi har så far med koppling både till Amanda och Christer är Nils-Erik Wäring på advokatbyrån. Så var han inblandad? Högst troligt. Men han lär ju knappast ha stigit upp från de döda och tagit livet av både Ek och Amanda Winter. Ja, vi har en lång lista med misstänkta. Och låt oss nu göra den kortare. Arvidsson, du tar kommandot. Och ta hjälp av folk som kom hit efter 2007. Om vi har rätt så har minst 3 personer försökt lösa det här för oss. Låt oss nu göra vårt yttersta för att avsluta det jobbet åt dem. Okej, allihopa. Tove, du tittar på filmen, ser om du kan få fram någonting. Och så måste vi ta fram tjänstgöringslistorna från 2007 igen. Att Christer inte berättar något. Han kunde väl ha sagt att han hade hittat något när det var så här stort. Vi skulle inte ha några hemligheter. Har du pratat med Magnus? Alltså, jag vet, han borde ha kontaktat dig. Men han mådde ju ganska dåligt han också. Men... försök få till ett snack med Magnus. Jag ska det. Ja, sen måste jag ju, som du förstår, fråga om du är... alltså. Nej. Nej, men det har gått 10 år. Jag vet. Och jag säger inte att vi ens kommer hitta någonting. Men du vet, om obduktionsprotokollet är borta... alltså, jag tvingar inte dig. Men om vi ska gå till botten med det här...
Jag tror fan att jag har åldrats hos dig också. Nog bara dåligt minne. Dålig syn också tydligen. Reumatism har jag. Annars mår jag väl ganska bra. Fast det är klart, man blir inte yngre. Nej. Men jag har folk till gården som jag tar in när det behövs. Tar mig runt på den här. Så att det finns ju hopp. När var det här sist? Ja, det var väl innan då. Jag borde väl ha... Hur länge har du varit ensam? Våren 2008. Vi drömde om att väcka det här till liv igen. Vi hade varken tiden eller pengarna. Det är nästan som vi tänkt oss. Om man bortser från att hon inte är här. Har du tänkt mer på det som jag frågade dig om? Jag vet inte om det är på det sättet liksom, att han kan ha åkt med någon annan. Ja, jag vet inte. Med vem i så fall? Man har ibland tänkt att han kanske ville åka själv. Men man kanske ville träffa någon. Utan mig. Vad tror du pappa hade velat? Ja. Det kanske sitter en oskyldig man i fängelse. Och vi kanske kan hitta vem som gjorde det ifall vi bara... Hej, det är jag. Hej. Du? Ja, men vi gör det. Men jag har ett villkor. Bröstkorgen, andra och tredje revbenet märkt av hugg. Och med tanke på längden på beslagtagna vapnen så tog det vart och ett av dem har skadat de inre organen därunder. Höger strål- och armbågsben uppvisar inga tecken på avvärjningsskador, vilket tyder på att offret inte försvarade sig. Kraniet. Jag kommer inte visa några bilder. Och du får säga till om du vill att jag ska sluta. Okay. Det här är ju jobbigt för oss alla. Men jag har hittat en sak som jag inte kan se har tagits upp alls i rättegången 2007. Så utöver de knivskador som Cederholm dömdes för så hade Christer faktiskt ytterligare en skada. En allvarlig fraktur i bakhuvudet. Hur allvarlig? Ja, allvarlig. 3x3 centimeter. Någonting har träffat honom bakifrån och skapat en djup skada i kraniet. Tillräckligt djup för att vara dödande i sig själv. Okej, fortsätt. Hur kommer det sig att ingen har sett den skadan på plats? För att hud är elastiskt. Alltså det är inte helt ovanligt att huden förblir hel trots att benmaterialet är... Men var det när? Alltså under själva knivattacken eller kan det ha varit efteråt när han föll? Ja, alltså, det jag ska säga nu, det är bara en teori och det vill jag verkligen understryka. Men med den frakturen och så det faktum att Christer helt saknade avvärjningsskador. Och sen kan jag inte se hur mycket blod som han förlorade i med knivsåren. Men jag kan inte utesluta att det kan vara så. Att när Christer knivhögs så var han redan död. Jag ska bara...
Förlåt. Det blev lite mycket. Det är lugnt. Vi hade lite luft bara. Jag saknar dig. Mm. Jag tycker så synd om Sebastian. Varför ska han drabbas hela tiden av någonting som hände mig för 10 år sedan? Livet skulle ju gå vidare. Varför kan jag inte göra det bara då? Det är som att Christer aldrig lämnar mig, förstår du? Vi skulle ju förlova oss. Ja. Ringarna ligger ju i handskfacket i bilen. Det är ju ingen som har orkat vela ta fram dem. Förstår du? Det är så. Han är så snäll och så är det bara... Det känns som att jag liksom inte kan gå vidare. Tänk om det var så där som Cederholm sa. Att Christer redan låg när han kom in med kniven. För att han hade fått ett slag bakifrån, var det så? Christer? Ja. I så fall har ju Cederholm suttit i 10 år för någonting som han inte har gjort. Och så går en mördare omkring där ute som inte vi har fått tag på. Vadå? Nej, men... Vad? Säg. Du kan säga, vad är det? Alltså ett slag. Och en båge. En krökning. Mm. Och det avspelar nästan alltid i frakturen. Men Christer skadade den igen. Det är liksom som att den har kommit rakt bakifrån. Alltså jag kan ju inte veta, så det... Men jag tror att... Christer blev knuffad in i något. Att någon har tryckt honom mot något. Ett hårt föremål i huvudhöjd. Och att det slog in i kraniet och orsakade skadan. Okej, vad var det du ville visa? Jo, jag har verkligen försökt tvätta rent den där rösten, men det går inte. Men jag hittar det här. Lyssna. Det här ljudet hörs flera gånger i bakgrunden. Hej. Jag tror vi behöver prata lite grann, eller hur? Sätt dig ner. Skicka ut det till alla i utredningen. På väg? Ja. Det finns inte mycket mer jag kan uträtta här nu. Hur går det med... Är de klara med bandet? Ja, klara det. Det prasslar fortfarande. Fast vi har lyckats få fram något gnissel i bakgrunden. Men jag mejlar den till dig så har ni den också. Ja. Nej, nu måste jag kila. Hälsa Marianne. Du. Kom igen. Vi är vuxna människor. Ha det bra. Ja, detsamma. Håll mig uppdaterad. Hej hörni, jag har hittat ett ljud som återkommer på Christers inspelning. Okej. 2007 så fanns det 119 anställda här. Och de var 32 civila, utan vare sig tillgång till arkiv eller beslagsförvaring, så de kan vi utesluta direkt. Vilket ger oss 87 poliser. Mer än hälften av dem var i tjänst när det hände. Alla de som var i tjänst går att placera vid tidpunkten för Christers död. Så ingen av dem kan ha gjort det. Och det som återstår då, det är 28 poliser som inte var i tjänst. Ta bort 11 kvinnor. Rösten på bandet var en man. Och det som återstår då...
Jag fattar ju varför Ek inte berättar för mig. Det måste vara därför han bad om ursäkt sista gången han ringde. Jag tror vi har kommit fram till samma punkt som Ek. Nu har vi 16 poliser att prata med då. Det är 8 var. Hej, det är jag. Du, förlåt. Alltså jag ska bara ta en liten snabb sväng förbi Magnus Sten igen. Jag måste kolla en grej. Jag förklarar mer snart. Ring mig när du kan. Hej. Vårdhemmet som Siri låg på var ju öppna dörrar där. Folk kunde komma och gå som de ville. Det finns ingen register som säger att Magnus var där. Säg inte att han ljuger, men han saknar alibi. Det måste finnas någon vi kan prata med på sjukhuset. Någon som vet om han var där eller inte. Jag kan ta det. Bra. Jag vet att det är du. Jag såg bilen. Meningen att någon skulle dö. Du vet hur mycket jag tyckte om Christer.
börja. Den här för undersökning. Hotelldöden. Visst är det ironiskt? Om jag hade haft så tråkigt på det där hotellrummet så hade jag aldrig lyssnat på filen. Jag hade aldrig känt igen ljudet från Magnus gård. Som Maria där. Jag fattar inte, jag borde ha sett för länge sedan. Jag visste ju att han hade problem med pengar och gården och så plötsligt hade han inte det längre. Om jag hade varit din chef så hade jag skällt ut det för att du inte ringde efter förstärkning. Men nu är jag ju inte det, så tack. Jag önskar att det hade varit jag. Att jag kunde säga det till Ek. Det var jag som tog honom. Nu är det över i alla fall. Jag tänkte skjutsa Palm till flygplatsen när de är klara. Jag kan göra det. Jag ska ändå till hållet. Tack. När jag såg hur han gav sig på dig. Jag vet inte vad som hände med mig. Bara svartna. Det var inte meningen att döda honom. Nej, jag vet inte. Jag bara sköt. Magnus var ingen dålig människa. Nej, men han kan inte ha velat döda Christer. Det måste ha hänt någonting. Ett gräl som gick för långt eller en knuff som blev för hård eller... Kör inte du fel nu? De gräver på 149, så att jag tror den här går snabbare. Ja. Fattar inte hur lång tid det ska ta för mig. Du, jag bär och du packar, okej? Okay? Ja, vad betyder det? Magnus Sten blev sjukskriven på grund av sin reumatism 2009. Men redan innan så var ju befriad från vissa arbetsuppgifter. Jag menar, kom igen, han hade ju hjälp på gården för att utföra tunga arbeten. Han har svårt att röra sig. Hur skulle han kunna haft ihjäl Christer? Släppa runt på en påtänd heroinist, det är ingen barnlek. Övermannat Ek. Döda Amanda. Herre, jag kan ju inte ens lyfta en låda och jag har lite ont i min ena arm. Alltså det är hans källare på filmen. Och han försökte döda Maria. Jag säger inte att han är oskyldig. Men har det slagit någon av oss att han inte var ensam?
Vänta nu. Maria, vad gör vi här? Jag tänkte på en grej som Erika sa. Bara, jag skulle behöva din hjälp. Ja, jag hinner inte det, vet du. Jag har ett flyg och pass och man ska vara där en timme innan. En halvtimme innan räcker väl för att man bara har bagage, va? Det var ett och samma nummer som dyker upp flera gånger. Just det. Det är det sista ingående samtalet igår kväll innan han dog. Hej. Har jag kommit till växeln, eller? Ja. Vem är det jag ringt på? Nej, Maria. Du, vet du vad? Jag hinner faktiskt inte med det här. Jag har bråttom. Jag är ledsen. Jag vet, det går fort. Det är en sak som jag inte förstår närmast. Jag skulle behöva lite hjälp med. Jag förstår inte riktigt vad det var som Christer dog av. Han fick ett slag i bakhuvudet med något trubbigt föremål. Aha, vad är det för någonting liksom? Nej, kom. Jag fattar att det här är skitjobbigt för dig. Men det blir inte bättre av att du håller på och gräver i det. Vet du, det är uppklarat nu äntligen. Magnus är borta och vi har fått de svar vi kan få. Nu måste vi bara gå vidare. Kan du hjälpa mig bara lite? Kom. Jag skulle bara vilja testa en grej. Hej, du, jag kan du ringa mig så fort du hör det. Det är jätteviktigt. Flygplatsen. Vi har fått in ett automatlarm från fabriken där vi vallade Cederholm. Någon har tagit sig in utan att larma av. Säg att jag är Magnus. Säg att jag stod här. Så får du vara Christer och så står du här. Hur kan jag stå här och slå dig i bakhuvudet, liksom? Med vad då? Med trubbigt föremål? Så att du sen faller ner här. Ja. Hur gick det till, liksom? Så, kan du släppa det? Nej, jag kan inte släppa det. Det är det som är så konstigt, förstår du? För vad jag inte fattar, vet du vad det är? Nej. Det är hur Christers skada uppkom. Nej, han har inte försvarat sig. Inget självförsvar. Inget mordvapen. Ingenting. Jag hinner. Ingenting. Vänta. Du har inte svarat. Hjälp mig då. Hur gick det till? Jag kan inte tänka klart. Jag fattar inte. Var kom slaget här? Kom det här? Han stod väl här? Okej, då ska jag hjälpa dig. Han stod väl här? Och Magnus stod där. Och så börjar de gräla och så börjar de bråka och knuffas. Och så knuffar han honom. Och så åker han in, va? I den här. Okej. Ja. Men vad fan, jag vet inte. Jag försöker bara hitta någon logik i det här. Så, nu avslutar vi det här. Hur gick vi från ett slag i bakhuvudet till en knuff in i pelaren? Med en bult i. Maria, jag fattar att du är väldigt ledsen och upprörd och chockad. Men nu? Hur kunde du veta att han blev knuffad? Hur visste du det? Du dödade inte Magnus för att hjälpa mig. Du dödade honom för att han inte skulle hinna berätta att ni var två. För han var aldrig här. Han var hemma hos Siri. Och den som satt i bilen. Men Christer, det var du. Christer. Du, Christer. Du kan väl... Du kunde inte köpa honom, va? Var det så? Du kunde inte köpa honom. Jag ville inte döda honom. Jag ville bara ge honom pengar. Varför i helvete skulle han säga nej till pengar? Maria, jag var hans chef. Han var 30 år, en rookie. Och han såg på mig som om jag var kriminell. Hade han bara tagit emot pengarna så hade det här aldrig hänt. Jag ger dig ett erbjudande så att du kan göra något med resten av ditt liv. Ta det för fan! Fattat att du måste anmäla det. Nej, säger jag! Dröm inte! Jag ska fan inte förstöra mitt liv! Hallå? Hallå? Du? Oj!
en minut tog det, sen var det över. Och det får jag leva med i resten av mitt liv. Vad sa du? Resten av ditt liv! Och jag då? Mitt liv! Och Kristens liv! Och alla andra som har stått i vägen för dig. Jävla as. Amanda. Och Ek. Säg att jag har fel! Gör inte det här. Hon är helt sjuk i huvudet och försöker skjuta mig. Hjälp!